Hej alla mina vänner, jag heter Wade. Jag kommer tillbaka till Plants vs. Zombie 3 Battle for Neighborhood. Och så kan jag vara zombie. Och så vi kan börja nu. Och så hej, jag är glad. Mina vänner, alltså inspelningen råkade avbrytas. Den är avbröt. Så vi börjar här. Nej, det är inte min kill. Eller det ser ut som min kill. Min kill! Nej. Aj, yeah. Alltså, vem? Ja, du. Du, aj. Och 26 liv kvar. Men shut up, bam. Åh, gud. Du också. Va? Du är inte min kille. Okej, ja. Och där finns det. Shut up. Yes. Du är min kille. Åh, nej. Jag kommer dö. 4 liv. Jag menar 7 liv. Jaha, det är jaha. Jag dog av dig. Gå. Kasta den snar. Får se om här finns någon. Nej, där finns någon. Kör då! Bam! Yes! Hallå, varför springer du här också? Okej. Hallå, du. Jaha. Ta det här bollen. Nej, jag revolver inte det. Hejdå. Oh, det där är en engineer. Hallå. Wow. Jaha, den dog. Tack så mycket, Sunflower. Oj, ge dig. Kör då. Damn. Yes. Tack så mycket. Sunflower måste jag reviva för att du kan ge oss liv. Och hej, Superbrain. Nej, du är ändå inte min kills. Hallå? Hallå? Bam. Yes. Vad gör du? Wow. Åh, gud. Tjena, artist. Jag tror att han till... Aj! Du. Åh, hej. Super brain girl. Yes. Finns någon där? Det där är 81 action hero. Skjuter inte på mig. Gå och springa höger och springa vänster. Ja. Go. Och där finns en boll. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket för bollen. Och hej. Nej, du tog ju bollen. Hoppar upp. Så, får se. Nej, men hej då. Min kille. Finns det någon där? Nej, men det finns visst, ja. Aj. Och 25 liv kvar. Nej, jag kommer dö. Hej då, mina vänner. Men spring då. Hur kan jag leva här? Alltså hur? Fenton liv. Tack Sunflower, tack så mycket. Bam, nej, dörri! Nej, men kaktusen, stå inte där.
Okej då. Jag sa ju det. Du skulle inte ha stått där. Så där är mycket zombie. Åh, hej! Hallå? Åh gud, vad mycket zombie där är. Men nu, wow! Hur går det här då? Nej, men du har inte ens tappat en enda liv. Va? Hallå? Hallå, rör du inte dig? Nej, men du kommer dö snart. Nej, men okej då, det får du väl göra. Det går inte bra. Jag kommer dö nu. Men tjena, hallå, varför stannar jag med? Hallå, vem var det? Var det du? Det vet väl jag inte. Respawn. Bam bam. Kör då. Yes, en kill. Du, min kill. Yes, aj, 29 liv igen. Jag tänker inte trycka på triangeln nu. Utan, hallå. Yes. Vakta. Var är roboten? Han kommer. Va? Trycka på triangeln. Yes, en kills. Det finns bara... Vad är en kille sen då? Kom han då? Det skulle inte ha kommit. Alla de tre zombiesar har jag dödat. Nej, men det är bra. Det går bra. Kan jag döda dig också då? Hallå, du visar... Du... Jag tror att jag kan ha 4 kills. Och hej, bam bam. Går inte. Men du gick ändå. Spring inte för fram. Du, jag vill inte vänta längre. Så, kastar den snart. Finns någon där? Nej, det finns ingen där. Nej, zombie vann. Okej då. Your team lost. 44 mot 50. Alltså 50 mot 44. Ja. Fox One! Haha, vad bra! Okej, så det här avsnittet är slut. Vi ses nästa avsnitt. Om du gillar min video, glöm inte att prenumerera och klicka på gilla. Jag kommer se dig i nästa video. Hej då!